Hej och välkomna tillbaka. Idag så ska jag prata om den här boken som heter Nattmaror, yxan av David Renklint. Den här boken handlar om Siri och hennes pappa. Hon och hennes pappa, de behöver åka till ett hotell för att hennes pappa ska måla, så här, inte renovera, men måla om huset eller hotellet då. Men det här hotellet var ett före detta fängelse. Och det här är inget normalt hotell. Det märker Siri väldigt, väldigt snabbt. Några konstiga saker. På vägen dit somnar Siri till. Och hon drömmer om tre gummor som går mot henne med en huckla. Och jag har ingen aning vad en huckla är, så skriv i kommentarerna vad det är om ni vet. Men de går mot henne så här långsamt och de hostar. Bara, inte att det är när man nyser, men så här hostar. Ni fattar vad jag menar. Men det var inte den enda konstiga saken. När de väl är där så träffar Siri på en gammal gubbe som heter Per. Så här, Per tydligen. Och Per, han är så jättegammal. Men det är han är jättekonstig för att det finns ingen bil där. Och man ser inte han så ofta. Siri ser inte han så ofta. Men så träffar hon Per för första gången och han säger att han jobbar där på ett annat sätt. Men då säger Siri, okej, jag fattar. Och han säger om tre stycken gummor som hade dött i närheten av det här fängelset vid en typ kyrka och blivit förgiftad av en människa. Och förr i tiden. Och den här mannen, han behövde komma till det här före detta fängelset. Men man fick tydligen inte gå in i rum 2020. Det var det rummet som var dåligt, kan man säga. Men nästa dag så säger Siris pappa att nu den här dagen kommer vi säkert bli klara och vi kan gå hem från det här stället. Och Siri, hon blir väldigt, väldigt glad för det här, för att hon vill verkligen inte vara kvar där. Men när hon går in i källaren när Siri springer in i källaren för att hon såg tre styckna gummor. Och det här var inte en dröm. Så då springer Siri in i källaren och där ser hon Persen. Och han säger någonting om att hennes pappa är typ sjuk och att hon behöver gå hämta några personer från byn typ en kilometer bort. Men innan Siri gör det så har hon rotat i några lådor och hon håller i en tidning. Men så tappar hon tidningen och så ser hon bilden på den här mannen. Och den här mannen ser exakt likadant ut som Per. Och när Per ser att Siri ser den här bilden så blir han inte lika snäll längre. Och Per vill egentligen döda Siri och hennes pappa. Men Siri måste hitta ett sätt att rädda
dem båda. Hur kommer det här gå? Kan Siri vinna över Per som är ett spöke? Det får ni veta om ni läser den här boken. Den här boken är jättebra, jättespännande. Enkelt 5 stjärnor. Jag gillar den här boken så mycket för att det handlar om den är ändå ganska normal, så det är så här normalt liv, men den har en stor saga mitt i allt det här normala, och jag älskar den här boken verkligen så mycket. Men vi ses nästa gång. Hej då!